Fett kitt i ordning, loden. Första dagen. Det ska bli nice. Bra förutsättningar. Bland det viktigaste att hålla inom här är att du stoppar in givan i ett kontakt. Och inte böjer piggarna. Inte böjer piggarna. Här har vi moderskeppet. Moderskeppet. Det är här alla heliga waypoints finns. Ja. Ja, det är allt som behövs. Vet du hur nära jag var att tappa min 12 sist? I vattnet? Ja, jag hade den så här, så hade jag inte dragit åt piggarna när jag åkte hem. Ja, men det och så satt jag i sjö så här, och så lossnade lodet, hängde i sladdarna på. Men det är ju bra att man har Janne och Jonas. Ja, precis. De fixar sånt där. Nu var det samma sak som när du och jag var ute och bytte bren. Nej, men motor på lossnade, eller vadå? Eller tänkte du på något annat, eller? Nej, men när du satt, sitter ju med din buff, så du märker ju ingenting. Du lossnade ju lodet när vi satt och körde 60 knoppar. Och bara, vad var det för att du gick? Nej, jag tror att de är lite tittade. Hörrni. Varför står det en hel kastrull full med vatten på? Den ska vi fylla klurr i. Och sen ska vi ha mer kaffe. Okej. Drar vi! Boom! Vilken tycker ni? Ska jag köra den här? Om du vågar. Eller ska jag köra guldig? Guld. Det är guldväder. Sen sätter jag spön om vi inte använder. Om ni bara vill panik, om ni panikar vill att inte där. Jag tror att vi kommer ta en på proddan direkt. 100%. Vad kör du, 10 gram? Ja. Men det är rätt grumligt. Det är jävligt grumligt. Det är grumligare än sist. Si, senior. Skulle jag vilja påstå. Och du kör 5 gram, va? Kolla där, Ben. Ja, det där är nice. Den ska jag köra. Skit. Vänd bromsarna. Håll i handen. Ja, men det har jag gjort. Jag gör det igen. Den är så... Här borde vara den hetaste stället jag får ställa på själva grunnan. Men det brukar inte komma längs nere kanten. Där, fish! Jajamän! Är det en nätfish?
Den är fin, är det? Ja, den är fin. En femma, sexa. Det är en urlekt där bara. Ja. Boom! First fish! Nice. First fish of the day! Kommer på hooken. Hook. Boom, boom. Nice. Lite va? Jag gör inget i vilken del. Första fisken för trippen. Ja, första fisken. Däckseda. Hur kan de bara bli större? Ja. Urlekt. Urlekt. Ska vi se här, baby. Kolla. Jag ville dra, men jag lät inte göra det. Bye bye. Oh, boom. Thank you. Boom. Nej, det tog den där jävla kameran igen. Helt sjukt. Din kamera. Ja. Nej, den bakom kameran. Uppåt. Vilken kamera? Manus? Nej. Din. Ja, du har lampa på den. Ja, den är helt, den blinkar inte eller någonting. Jävlar vilket strike, det var helt jävla stört. Tack för den här landningen, det där hade kunnat sluta illa. Ja, kör på. Det är lite jobbigt. Det där var inte bra med hoven. Alltså, man ska få 15 sådär. Men jag vet inte fan vad som hände. Det måste ju varit att jag drog för klent. Jag trodde typ att jag trodde det var klart. Ja. Jag gjorde inte här, men jag drog i bak. Pedro har ju korta armar. Långa armarna ska puffas, korta när jag ska hova. Precis. Härligt. Nice, ta mig till. Superfin nacke som går ut här. Utanför en lekvig. Boom, två på kanten. Skitkul. Dra vidare till nästa spot. Första pike för dig den här trippen och boom! Såja, nice! Nej, den snurrar in sig lite, jag trodde det var större. Ja. Men
Still fish, femte för dagen. Let's go. Bye bye. Jo, men de gjorde slut. Det där var fisk. 100%. Nej, jäklar. Second strike! Uppe på toppen? Nej, vad är det som händer? Det är helt sjukt att man får så många chanser. It goes sideways. Nej, jag tycker inte heller det. Jag tror bara... Dolphin! Ja, men den här är ju en meterskedda typ. Nej, det här är en fin pike. It's almost a meet the fish. Next to shad, boom. 6 kilo spike. Släpper vi den här lilla krabaten. De hugger på bra nu. Swing back. Boom. Bash. Det var nice. Min eftermiddags bash för mig sen. One strike only in this type of area. Är den på? Ja, den är på. Det är först sa jag så här, jag kommer på den här. Vad gör du så där ful på mig? Stor eller? Nej, jag tror inte det. Men den är helt okej alltså. Är du med hoven? Ja. Vi driver ju mot den liksom. Ja, precis. Och den är nu en tung. Nej, jag tycker den kom inte upp. Nej. Den sprattade lite i början som en liten. Nu är den lugn. Den luktar som en stor. Den är stor. Ja, kommer inte upp, hörru. Jag har fått upp den. Ja, den är rätt nice. Ja, det är luring. Vill du klappa? Ja, hovaren. Det är en som borta vid limpan. Det är lite gupper. Nice. Boom. Nej, ja, den gick så jävla djupt. Jag blev skitnå. Jag vågade inte pusha den heller. Det där var sjukt roligt. Ja, men vad fan, vad sjukt det där var. Ja. Då ryckte hans bröd så där. Jag gjorde så här, han bara gjorde motor så bara fuck you. Och så var den där. Du, han hade aldrig fått den utan dig. Ja, men jag tror inte det. Han var 6 kilo! Ta en snabb mobile. Det tycker jag. Helt sjukt. Martin håller på att jävlas med mig. Jag snärtar till min lina. Jag sätter mothugg. Och ser du fiskaren. Alltså, har jag oddsen på det? Det är helt sjukt alltså. Släpp tillbaka där. Bye bye. Oh, going down. Another sweet fish. Boom. Åker runt stenen typ. Ja, bakom. Men vi stäng av stormotorn så glider vi in med elan va. Så hissar vi upp den. Hissar vi upp den där jäveln. Det är 6 meter, 5,5 meter. Ja, nu är det liksom börjar bli grönt. Det där går vi inte på som är där, visst. Nej, det där är en halv meter ner. Ja. Men vi har ingenting att knyta i. Vi får lägga något tungt på drivgarnet. 2 meter. Ta så, upp med drivgarnet här nu. Han kommer upp i landet. Dra upp motorn. Stäng av. 1,4, 1,5 meter. Ja, det är perfekt är det. Ah, jävlar vad tung den var. Helt sjukt. Men nu vill du ju båten där driva. Där borde man ju lägga den på den noten. Ja, båten kommer ju glida lite. Ja. Det knyter fast drivgarnet. Du får den lägga sig som man måste lägga någon sten här. Om du hoppar i här, hoppar i land. Och så hämtar du en sten. Hämtar en sten.
på det bara. Större. Härligt. Jag tyckte den som så jävla. Men det var inte det. Ja, men jag tror att den är din största. Jo då, den här är fin. Du ser ju hur den håller på. Nej, det är inte. Jo, den här är fin. Kommer här. Jag ska dra ner igen. Ja, oh, men den är nice den där. Motor och specialist. Det är fet. Oj då, fet. Kolla. Ja, men det är en grå som en damm. Den är grisig alltså. Oj. Va? Ja. Bait of choice. Riktigt fint. Ja, kolla. Vilken reva alltså. Ja, grymt. Upp med systemen. Fastig! Hoven, hoven! Fan! Fiffla flom dig! Helt sjukt! Du måste ha kollat. Åh nej! Asså, det där var helt sjukt asså. Åh nej! Du vet, alla mitt galleri, hela skiten. 100 000 bilder. Och det där händer inte. Nej, det där händer fan inte. Åh nej. Fan, det var fan sjukt. Du vet, alla mina jävla... Allting. Du vet, alla mina telefonnummer, allting. Ja, det här var från liksom allt. Från början, skitnice strike, episk drill, allting. Vi ska fota den. Det här flippar till Manuels telefon. Eller min telefon som Manuel håller i. Och den ligger på botten nu. Det känns lite jobbigt. Ja. Så alla som ser den här filmen kan skicka sin telefonnummer till mig. Petter Eriksson. Ja. Nej, vi hoppar in här nu. Marodören. Marodörjäbban. Strulpelle. Strulpelle, ja. Back he goes. Ja. Bye bye. Bye bye, Marodör. Ja, ja. It's a hard rock life for us. It's a hard rock life for you, my dear. Mannen, Petter. Jag kan. Oj, det här kanske inte är så stor, men satan, det tog lina i början. Där, sjua kanske sex eller åtta. Woho!
Snyggt! Ja, ja, jävlar vad snabb! Det var nice! Det här är en grov fisk. Det där kan inte vara, den där borde vi mäta. Ja, ta en lite snabb längd då. Det är en av de grövre, tycker jag. Och hon äter upp sig så inåt helvete, den har ju någonting i magen. Det kommer vi göra. Så ja. Grov så inåt satan. Han måste ju väga nu. Ja. 95, skulle säga 6,5. Boom. Grym. Nu kan du dunka i garnet, eller Manon. Ja, var det grovligare? Va? Det är ju helt omöjligt. Åh, oh, vad är det där då? Fisk! Bra strike! Vi tar den i med hovet. Ja, jag måste ju... Oh. Så jävla liten var den, jättesnyggt. Oh, hej. Oh. Kul strike. Släpper vi in här. Bye bye. Hugga en silla. Blå silver. Kasta mot det där skär. Kasta mot det där skär. Det är sant. Tappar den. Nej, den är kvar. Nej, jag ska tappa den. Den är kvar. Jag fel då liksom. Han simmar emot det. Ja. Är det netfish? Jag är. Jag fiskar fisk. Har du ankat? Säg till om det är hovläge. Det är hov. Ja, det får du titta. Ja, det är det. Han var helt hov. Ta det, landing with the hand. Du måste ju kasta mot skäret. Där. Det där blir coolt på filmen, jag bara hoppar undan. Jag filmar det här. Kolla. Det här är naturfilm. Kolla. Filmar det? Där blir våren kommit. Det blir slowmo på den där. Gäddorna har lekt. Fåglarna flyttar hem. Kro, kro! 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 Kolla den där V-formen. Var tysta nu en gång. Där är hon! Där är hon! Ja, det där går inte att använda. Bara kasta slämt. Ja. Snickhane. Tackar vi för. Nice strike. Nej, jag tycker också att vi skulle kunna vara kvar. Ser du stenen där? Ja. Titta. Janni. Tjena Janni. Tjena. Ja, men rulla på. Ta lite fisk här där. Ser du det? Hörru. Då kör vi så här. Då kör vi så här.
Oj, nu har kapten en fisk. Det är en stor. Det är lätt en 100 plus här. Vänta. Nu får jag kolla i telefonen med att jag hovar här. Jag tar hoven. Ja, manligt att hova. Åh, det är en fin fisk. Åh, det är hoven! Han högg av pejlen. Han tog min... Overlay, långningssekvenser. Lite närmare. Oj, det tog min tail. Lite närmare. Nice fish. Nice fish, man. Gud, vad stabbar du ner. Ja, sista dagen här ute, vi letar efter en stor. Vi kommer ju lite närmare i alla fall. Den här är lite... Aj, den ska få gå tillbaka. Så jävla grymt. Varför tror du det? Där. Och stor. Där, Kjellet. Ja, det är en stor. Bigge, bigge, bigge. Den är så jävla lugn. Jag är med och jag tar bort den här. Bara, den är fin. Jag kommer bort den här. Här kommer den. Vänta. Släpp garnet. Såja. Åtta. Ja. Boom. Tyvärr är du lekt. De kommer på de sidorna. Ja, ja. Slutet på de här på den här sidan skären. Kan du ta upp din pong den här gången tror jag? Fan, vad coolt alltså. Du vet, vi gör rätt. Alltså, det såg så tung ut när du gjorde mothugg. Det var kunde inte röra den typ. Nej. Det är det. Det är så jävla. Den tog på så sjukt lång lina. Att vi har hittat mönstret. Du har fiskat skär och det har funkat hur bra som helst. Ska vi se då, 113 centimeter. Ja, gott. Riktigt fin fisk alltså. Ja, kolla. Jävla syrre. Förstår den här innan lek? Det är en tia innan. Ja, det har varit en tia. 113 centimeter då. På 8 och 3. Ja. Fan vad stora de är. Ja. Boom. Bra. Boom, boom, boom. Oh, ja, det där måste ju varit följare. Va? Det känns faktiskt som det. Nu kommer jag försöka börja trycka oss ännu mer utåt. Så att vi kommer på nacken ut, ja. Vi kommer ju fiska den. Sen ska vi kasta ordentligt utåt nu också. Där, fisk, fisk! Den här är stor! Den här är stor! Det här är biggie. Det var ett sjukt strike! Thank you.
Det känns som en tung fisk. Jättetung fisk. Fått upp den. Ja, det är en jättefisk. Jo! Det där är en jättefisk alltså. Det där är en stor fisk. Ja, det är en stor fisk. 110 typ. Det är lätt 110. Ja, du får visa för fan. Den är lång. Det är 115 kanske. Ja, det är fan. Kolla det här headet, hörni. Den är 111 centimeter. Det är sjukt alltså. 111 centimeter på en dextertjärd. Oh. 8 pannor, 111 centimeter. Ska vi få simma tillbaka. Sjukt kul. Grym hovning också grabbar. Oh. Den är så grov och fin. Boom, boom, boom. Ja, då var vi klara då. Ja, det var på sköna dagar. Ja, ja. Tufft fiske, men vi har ju haft mycket strikes. Bra snittvikt, lite otur med att inte kliva på den där stora fisken, helt enkelt. Vi tror vi var där att toucha, men ja. Det ska vara i på en tillfällighet. Vi ska komma in på rätt ställe vid rätt tidpunkt. Ja, precis. Och så ska kroken sitta. Precis. De fiskarna som har klippt, det skulle lika gärna kunna vara en jättefisk. Ja. Men ja, det har ju varit bra fiskar. Ja. Men inte din dåliga fiskar. Men det är grymt att hålla hugg. Det är det man skiter på. Ja, ja. Ja, precis. Nej, vi är nöjda. Hoppas ni kommer gilla filmen. Ja, var det fint. Ciao. Hej då. Vad är det ju? 11. Det var kul. Det är nästan 12 tummar framför fötterna. Vad är det för jävla? Jag tror att du är trött jag gör nu. Nej, det är ju bara färd. 12 tummar framför fötterna. För upphöjd också. Throwing hundreds in a holy water, just a backseat driver flying undercover. A nice suit and a family name says he'll make me a star if I just play the game.